Vi är längs södra stambanan mellan Arlöv och Malmö där ett Öresundståg har stått nu sedan klockan 8 på måndagsmorgonen. Det var ett tåg från Lund C med avgång 7.30 som fick tvärstanna här mellan Burlöv Center och Arlöv när en kontaktledning plötsligt la sig över tåget. Och uppgifter gör gällande att det ska vara ström i den här kontaktledningen och att man därför inte får lov att gå ut från tåget. Tåget är fullt, de har ingen ström, luftkonditioneringen fungerar inte och pålitliga personer som man säger har satt sig att vakta dörrarna så ingen försöker ge sig av från tåget. Elektriker är på väg hit nu för att jorda den här kontaktledningen som ligger över tåget. Och det är ganska många människor som sitter fast här inne nu, ungefär ett par hundra meter söder om Burlöv Center. Det finns inga uppgifter om när tågen ska börja gå igen och det här stoppet berör både norr- och sydgående tåg från Malmö och Lund. Och tågen vänder alltså Malmö C och på Lund C och ersättningsbussar har satts in. Fortsätt att följa händelseutvecklingen här på sydsvenskan.se.